Han har ju tagit min gammal. Ja, exakt. Det är lite. Ingen rör mig, ingen stör. Jag tappar jag nu, då kommer jag inte kunna sova på en vecka. Ja, Melke, ni fick en uppgift innan jul här att ni skulle hålla ägna åt någonting 5 minuter varje dag. Du valde jonglering bland grejerna ni kunde välja på. Det ser ut att ha gått bra. Ja, jag stod väl, hade inte så mycket att göra på julafton, så jag tror jag stod i 5 timmar och bara nötade. Och så till slut lärde jag mig det, så det var kul. Så du körde inte 5 minuter varje dag? Nej, men huvudsaken är att man kan det. Inte att man gjorde läxan på det sättet de ville. Hoppsan. Hej då. Room tour höll på att säga. Hotell tour. Man måste ju prestera på något sätt, eller hur? Inte bara med löpen. Tjena gubben! Ja, här är vårt rum. Jävlar vad stökigt vi har det alltså. Vi har redan tagit en portion så det här fylla på lite med lite god saker. Man måste leva lite också. Folk kommer att tycka det här är en sjuk blandning. Fiskpinnar och pizza. Men sen har man faktiskt lite kul glass här borta också. Den har jag faktiskt testat, det kan jag erkänna. Varje dag. Hej. Frukost, de har inte det på frukosten. Det här är inte mat. Bro, det här är andra portionen. Då måste jag fylla på. Har vi pratat om kostymen för tallriken? Jag har sagt att det här är andra portionen. Ja. Jag tog faktiskt en liten efterrätt också. Jag sa att du hade varit på det mycket. Vadå? Att du hade varit på det efter skolan mycket. Jag känner mig trygg när Hjalmar kör. Kallas inte tjuvmaskin i onödan. Han får mig att känna mig som en bättre bilförare faktiskt. Får dig känna mig som en bättre bilförare? Ja, nej, men det känns bra. Alltså, jag mår inte lika dåligt över min bilkörning. Får in lite fossingar. Jävla Joel! Nej, jag går av, man. Han börjar du med den här killen, bro. Han börjar du med man. Jag går av. Diffen. Frank? Ja. Frank, Kim. Okay. So you say Papa to yeah, the... Papa. To the coaches? Yeah. It's okay. Can I call your son then? Yeah, it's okay. number 7, the captain. Yeah. Oh, yeah. Frank! Good, eh? Number 9, Randy. Ah, he's on the last season. It's the last season. Yeah. Looking forward to learning from you. Men hjärtat var bra, va? Ja, so far so good. Gott, stort hjärta har jag. Ja, de brukar se. Det är bra, eller? Lite. Vad är det, Kristoffer? Vad är det, lite bra, eller? Nej, det är högt. Vadå högt? Högt blodtryck? Ja. Behöver checka medicin här. Ni undrar på med det här jävla gängen man har högt blodtryck. Ja, men så som du håller springer runt här. Nu kommer jag hit, jag var och hämtade Frank på morgonen, det var träning och massa såhär stiliga grå rockar runt omkring mig. Det är klart man får upp lite pull. Jag har lärt mig från förra året nu, det blir mitten om jag har tur, annars längst bak. Don't ask him. You in the front? Nej, men jag funderar på den. Året prio 1 liksom, jag gör ändå ingen bra. Jag har några på lager faktiskt. Så du sett på det säkerhetsbältet. Oj. Ribban är satt. Körde en kopia av Sala bara. Han vann ju kuppen igår. Så. Hedra honom lite. Jag är inte chockad alls. Bara kolla på han nu. Aj.
Måste man stå upp eller? Ska man stå upp? Får jag höra lite ljud nu? Nej, inget ljud. Okej. Nej. En till. Hålla med till. Nej. Jag kommer gubben. Jag kan ta mer än det här. Jag välkommen till Djurgården. Kul att alla är skitglada här. Jag ser det. Har du sett bilderna på studentflaket eller? Ja, grymma. Gillar du dem eller? Det är bra surr i jordskleden kan jag säga. Ja. Skrivande autografer och tar rätt mycket selfies också. Så här. Gillar ju det, vet du. Ungarna gillar ju det. Ta selfie med superbosse. Han är hjälp på sig vanligtvis. Ja, exakt. Jag har rosa kläder och hjälp på mig vanligtvis. Sjukt på att vara målig! Nu känner jag. Ja, vanligtvis är jag rosa kläder och hjälp på mig. Vart är Ronaldo? Bosse jobbar på att få hit. Jag måste bara slipa på mottagningen lite så ser det jäkligt bra ut. Man måste börja tänka på coachkarriären här. Ja, får den ändå. Det är roligt, han vill ju verkligen rädda alla bollar. Han kommer inte svälja sin stolthet. Jävla bredd i truppen. This is gangster. Floyd Mayweather. You look heavy, so much money in the pockets. Man har ju två gotiga guld här, det har man. Jag vet inget om det. Jag åkte ut i BP-spel. BP-akademin, det är där alla våra Djurgårdsspelare kommer ifrån. Ställ dig i klacken och börja sjunga upp och dricka sockerdricka med de andra. Jura, vad tycker du om planen? Nej! Det var 2 år sedan. Har han gjort allsens debut? 2 år sedan? Mot Häcken här. Det var ju då jag glömde tröja och match. Ja, och felskydden på läktaren. Nej, för fan, jag orkar inte springa alltså. Citronlemonad passar Elias Andersson väldigt bra. Nu till sommaren, sitter på balkongen, lite sol, solglasögon. Tror det kan bli mycket bra. Är du glad eller? Ja! Pappa, vad säger du om det här då? Ja, det är inte så. Det är locket.
därför sitter jag och tar ett kontinuerligt fotboll. Jag har fått helt annorlunda fötter. Tjena Elias. Sitter jag och tar ett fotboll. Det är ditt viktiga verktyg. Så lyssna nu och så tar du... Jag gör detta varje dag hemma. Ja. Så det... Ja, men... Nej, kan du inte säga någonting om det? Ja, det kommer nog effekt snart då. Ja, Mange. Tack. Du tar ett fotbad och sen 20 minuter och sen du tar du lite salva på det efteråt. Ja, där kör vi ganska mycket faktiskt. Ja. Ja. Du verkar ge effekt nu på ja. Slutet. Här såg jag. Det ser jobbigt ut att vara sportchef faktiskt. Frank. Ja. This is your most important tools. You see on the training somewhere the ball go there and there. Ja. You need if you work with this and use that you will feel more comfortable. Okay? But I have a lot of power, so maybe. Okay, if you take this foot cream. Foot cream. Så att bra sätt. Bosåker på semester i förrgår till Paris. Jag var på Champions League-finalen och jag tänkte så här när jag kommer dit vilka jävla bra spelare de hade där och tänkte vad åker man upp och ska kolla på det här. Men det var ju fan det här var ju bättre, ja, eller hur? Casemiro. Ja, Kroos och vad de hette. Nej, så det... Vi från föreningen, vi gratulerar till ditt första mål i Djurgården också. Det var ju väldigt kul. Jag tog ungefär 40 matcher innan du träffade. Annars så brukar de gå på andra etage. Det är ju andra målet. Nej, det var självmål det andra. Så kan ni inte ta kred för det. Det här var första officiella. Det står till och med i tidningarna på flashen. Han gör sitt första mål i Djurgården. Bara gå in och titta. Grattis, Rasmus. Fake news. Vi vill gratulera. Tack, Bosse. Den finska föreningen i Sverige också skickat glädje till telegram. Det är skitsvårt. Ja. Det var ändå godkänt, eller? Fast det var enfärg. Bättre människa? Ja, men lite kanske mognare, lite klokare i allt sånt. Sen kommer väl alltid ha kvar det lite busiga, men lite klokare och mognare hoppas jag. Tack så hemskt mycket, Melker. Och vi måste ju tacka för en fantastisk insats här i DIF-TV under åren. Ja, tusen tack. Får man inte leverera på planet får man göra det på något annat sätt. Det tycker jag lyckas med. På väskan? Ja. Kommer ni inte ångra er då? Nej. Jaha. Jag på armen. Jag har tagit bilder med dem. I Sverige? Ja. Ingen. Ja, igår. Nej. Nej, ju. Nej, exakt. Jag hatar Hammarby. Få tillbaka momentumet och gör det vi ska göra. Bravo! Vi är lite nervösa. Pelle var borta sedan mitten av maj, första matchen, så att han ska få chansen nu. Men... Jag vet, att, ja, precis. Det är med, tänk inte på att det är din sista chans. Hej! Hej!
Snyggt. Man är alltid snygg. Snyggt. Och bra på fotboll. Det är inte schysst. Det är orättvist mot resten. Det känns. Ska man stå så här? Okej, gör något själv. Stå så här. Jag kör så här. Kalle, Kalle, gutta. Pierre, vad gör du nu? Vad händer nu? Ja, det kör vi. Ja, nej, men jag väntar. Det är tuff, ja, tuff. Vi ska liksom ut, vi ska ner till Kroatien nu. Ja, kör vi med honom. Nu har jag en Karl. Ja, stämmer. Nej, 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 men Pierre, har du gjort den här? Ja. Ta den här. Ja, men ni byter om så du kan alltså gå in mellan. Nej, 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 nej. Men det här är smalt. Nej. Lägger du Rasmus? Fan, det är ju bättre utan mig. Jävla här. Foto eller? Foto? Det var foto eller? Domar! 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 Är du käckad eller? Hallå! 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 Kamala, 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 West. Private jets. Så, det är så vi jobbar. Men det, nej, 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 det jag tänkte säga. Det är lugnt med den här. Det är inget. Är piaterna skrin? Ja! Kommer ingenstans, boys! Så jävla bra! Så jävla skönt, eller? Kom igen! Europa! Nej, sopa i Europa. Den har gått hem i stugorna. Nej, vi har inte råd med det här! Det är slut! Vi kör på vänsterbacken så får jag sluta! Vi kör den! Sex on the beach, Elias special. Ja, då står vi här med dagens MVP Magnus Eriksson. Hur känns det efter dagens match? Jag tycker vi har en otroligt bra insats allihop. Det var bra, det var en kanoninsats från Jakob till dig till bänken, det var bra. Vad tycker du om han killen som står bakom kameran här som... som ser ut som Stig Helmer, vad säger du? Ser ut som Göta kanal. Så ja. Djurgården ser. Kom igen, kom bra. Djurgården ser.
läst 7 gånger. Gör inget skit. Det är klart som fan att han tar en gult kort. Bra grej där. Och detta 3-0. Tack vare detta. Bing. Klockan sex i solen nere. Är det meteorologen här? Du kollar här, men inte när du köper lägenheten. Det är efter det jag har börjat kolla överallt. Han har matchat till lägenheten. Han köper lägenhet på under. Ja, vi ska ta den första, om vi kan välja. Kolla solen. Riktigt. Fantastiskt, fantastiskt. Det är nästan bättre att det blev 0-2 underläge. Men utöver det tycker jag inte de skapar sig. Höjden nu, checken för fan. Dags att logga in nu. Checken är med live! Checken är med! Kör live på Aftonbladet! Jag skiter i prestationen. Vi kan aldrig se någon annan gång. Nu ska vi gå och dricka. Kom igen då, Djurgården! Jag sa, det är inte det ekonomiska som är viktigt, det är mer känslan att gå vidare än sportsligt. Tre poängarna räknas lika mycket som de snygga. Jag kan säga så här, när man kör fasta, det gäller att komma med fort. 1-20 går vi. Vi har 2 stäng och kommer. Pigg ut, Magnus. Full matcha, David. Fan, vad osa alltså. Vila. Kör! Ja! Håll! Det är en pre-game interview. Can we get full-time results? I can give you something before. I don't like it. What do you expect? Tough game between two good teams. Looking forward to the game actually. Will you assist this guy today in the corner? I believe so. Yeah. It's impossible to miss his forehead, yeah? It is, actually, yeah. A really nice match. Score. Kamera, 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 kamera! Där har vi den! Det är mycket vapp idag! Det här är min dedikerade hälsning till Hampus Widell som missade fisket idag. Sätt in tummen! Jag gjorde det. Jag kan inte kolla på den. Hampus! Jag vägrar. Nej! Du har lovat! Du skakade hand på det. Okej, men du får hålla i det. Ja, jag lovar att du håller. Jag håller, jag svär på allt. Jag kan inte! Du har lovat! Ta bort den här.
gubbar! Det är så jävla fint! Så jävla fint! Det är så jävla fint! Det är så jävla fint! Det är så jävla fint! Skål! Köp på det! Köp på det! Köp på det! Bäst i stan! Bäst i stan! Eller? Bäst i stan! Ett vackert läge! Hur ser du där? Forwardsligan ska ta en bild. Och målvaktsligan ska ta en bild. Som att vi i mittfält och backar bara liksom är överflödiga. Och vi som har gjort skillnad, vi har gjort mål. Hallå, vad håller ni på med? Vi är en grupp. Målvakter och forwards, det största egoisterna. Nej, de har tydligen att nu ska ni ta en bild tillsammans. Ja. Och så ska forwards ta en bild tillsammans. Ta lite egna initiativ. Vi andra är lite överflödiga. Du var välkommen, Mange. Ta lite egna initiativ. Kan någon bara förklara? Får vi sen? Nej. Vi gör en sån här julkalender. Det är några år sedan, eller? Ja, exakt. Bra. Ja, det där blir kanon. Är du nöjd då, Bosse? Ja, jag tror. Ja, men den duger. Det var vi har gjort några vänner. Jättekomt. Ja. Ja, väl lek. Det finns ju ingen motstånd längre. Alla vill ju hit. Det ska bli kul och hoppas jag kan hitta någon ute med mig. It's going to be mud. Gonna kill them. Heta ut. Vad kör vi? 4-3-3 eller? Kimpen! Du börjar på sidan här. Jag tror det är nog bättre att du stannar här. Tommy! Mange, omställningen är viktig. Hej, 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 hej! Hej, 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 hej! Hej! Två först. Ja. Annars tycker det ser bra ut. Måste avsluta anfallet. Okej, jag behöver en ass-coach. In med dem i sargen också. Hampus, vad är det för mål, mannen? Vi behöver få in lite mer inställning, lite mer hets. Så jag slog en pling till min gode vän Haris Radetina. Så han dök upp. Så jag tycker inställningen är bättre nu från gubbarna. André! André! Bumping into each other. Kill him! Kill him! Det är totalt haveri, det är klart. André är jättedålig, jag är jättedålig, men han ska inte säga det. Han ska vara... Han är fan domare, det är... Nej, nu lämnar jag. Kan vi byta målvakt eller? Du vet hur det känns. Kan vi byta målvakt eller? Ja, ja. Kan vi byta målvakt? Lycka till. Hackan, du tar över. Det är bra. Vilka tränar? Mitt i matchen. Fy fan, sämst att han har varit med. Har han blivit klar? Coach, har du något att säga? Vackraste handskar har vi i garbuset. Vi har ingen mål och allt. Och heter några folk kan inte åka slidsprung. Är det här, Emily, är det här verkligen rätt? Ja, men du ska inte ha den över foten. Jag tror inte det ska vara mokasin, men du har sin igenom med foten. Tomte. Jag blir irriterad. Gul, röd. Man vet inte vilka färger jag tar nu. Gul, röd, vad kommer sen? Jättefint, det blir så där brunt och härligt i mitten. Oj, oj, oj. Det såg jättebra ut. Jag kan inte förstå. Jag kan inte förstå att du klagade på att min var ful. Sätt igång den då. Men den var rev i sömnen. Jag måste se sista kan.
Det är liksom inte ända ut i kanten. Tycker du inte att den är fin? Jo. Vill du ha macka? Nej, jag har inte. Nej, inte macka. Jo. Utan Subway. Ja, det är bara det. Det är en vanlig macka. Det är så tråkigt. Varför är ingen målgest? Ja, du är fan målgest. Ja, vad ska man göra? Ja, jag vet. TikTok dans. Det sitter man inte inne på riktigt. Du blir bara glad då. Ja, men liksom det räcker väl ändå. Nej, du ser. Det är så här skönt. Det blir bra. Tack så mycket. Ja, det känns bra. Jag är jävligt taggad på att samåka, kan jag säga. Ja, det blir så. Samåka, du får bestämma tid där 9:e första träningen. Jag tar hojen då. Nej, men det blir kanon. Välkomna, grabbar. Tack så mycket. Thank you.